Tommy Palmros är väldigt ensam och just därför bestämde han sig för att gå ut i skogen och dö. Nu har han varit utomhus i cirka ett dygn. Hungern och kölden har börjat driva Tommy till vansinne och han börjar bli extremt sexuellt frustrerad. Det här är hans videodagbok. Lämna mig fri! Lämna mig fri! Fan! Bort mig! Åh! Åh, jävlar, jävlar, jävlar! Jävlar, jävlar! Vad fan kommer jag nu då? Jävlar! Jävlar! Shit! Det är Tommy. Ja. Hej, ni måste hjälpa mig ju. Bredband? Vad sa du att du hette? Hej Ann-Marie. Men om jag får... Så här, nu är inte jag hemma riktigt. Utan om du... Om jag får ditt nummer så kan jag ringa upp när jag är... Hallå? Fan. Titta. Trossan kommer. Kom här. Kom först. Men varför ligger du här? Va? Är det ingen som har sett det? Hur länge har du legat här? Jag vet inte. Men jag kan hjälpa dig upp. Kom. Ja, nej, men du, kan du inte ligga här och kramas lite med mig? Du är så vacker. Men vad menar du? Men du är jättevacker. Vad menar du? Jag vill älska med dig. Kan du inte älska med mig? Kan du ligga här och... Aj! Men kan du inte ligga här och... Fy fara! Hörru! Nej, men hörru! Lilla vålmen också. Aj! Men hörru! Nej, kom här, Trasen. Snälla då! Hallå! Hörru, förlåt! Nej, förlåt! Aj! Usch! Åh, fy fan! Wow.